Ja. Sol, snö, skoter. Att när man väl får någonting att funka så är det något annat som inte funkar. Så att nu var det startsnöret här som inte... Så, det är väl gammalt. Jag ska se. Ja, titta, där kom den. Men vi får öppna och försöka få bort den där. Korta in den lite. Hopp. Vi kan stoppa in den, den behöver egentligen inte. Då har vi skruvat ihop den där jäkla dragstarten igen och fått ordning på det. Ja, det är gammalt och slitet mycket på den här rackaren, men skitsamma, det är ju kul ibland. Ja, hur som helst så känns det ju som att den här sidepipen här, den var the shit för att få en att bli av med avgasen helt enkelt, slippa få in dem insuget. Jag har kört en hel del här idag. Funkar bra. Så att, ja, jag vet inte. Är vi klara eller är det något mer kanske? Rutar då, naturligtvis. Men annars så är det bara att köra. Ja, ses en annan dag. Ha det bra.